överräcker lite priser från Kils verkstad. Så ska vi se vad Erik säger om Stormy Sky. Vad fort du kör när du kommer till Färjestad. Ja, det var väl i och för sig inte jag som körde så fort första varvet utan följde med idag, men jag körde fort sista fem. Hur stor del hade du i att du hittade så bra position ifrån åttonde spåret? Nej, den här gången var det nästan noll. Det var väldigt, väldigt gott om plats att hitta ner där. Så att han är så otroligt travsäker och fin. Han hade lite problem att följa vingen precis ut ur svängen, men det är ju inte så mycket doserat där. Och sjunde och åttonde är inte så enkelt, men direkt när han kom in på rakan så hann han i kapp bilen. Och ja, det där är bra inställning och bra teknik när man fixar sånt här. När man får så bra position trots ett dåligt utgångsspår, vad tänker man då? Fasen, vad bra det här blev. Hinner man tänka så? Ja, det är klart att det är en skön känsla. Sen är det lite så där, andra utvändet är ju inte optimalt. Du får ofta gå ensam sista 800. Nu var det ju tur att jag kom ner hyggligt i döden, så behövde inte bruka honom så hårt på långsidan. Och det var nog det som gjorde att han höll undan. När du skar mållinjen, fanns det lite sparat även i den här hästen? Jag ska inte säga att man har speciellt sparat, men jag är väldigt glad att han vann. För både Stig och ägaren och Karina som passar. Han har gjort jämna, gedigna lopp, men det var skönt att han fick sätta pricken över hit. Stig och som tränar hästen har ju sett loppet, men vad säger du till Stig och efter loppet? Ja, jag säger i princip ingenting. Ofta så vet han faktiskt mer än vad jag vet, fast han står vid sidan och jag kör. Säger han åt dig hur du ska köra då? Ja, det är relativt sällan. Det är ju så fantastiskt svårt att säga. Jag menar, det är lätt en sån här gång att säga okej, lägg dig andra utvändigt. Men det funkar inte riktigt så. Det Stig vill säga, det är dels som han har ändrat någonting och dels som han kanske vill ha lite mer offensivt upplägg än normalt eller lite försiktigare upplägg. Det är ungefär på den våglängden det. Du är en av, tycker jag, få kuskar som kan vara ganska självkritisk. Är det så att Stig och skäller på dig någon gång? Ja, det är det absolut. Och håller du med han då, eller kan det bli att ni käftar? Nej, käftar det gör vi inte. Jag tror inte någon av oss är den sortens person som står och käftar. Däremot så är det inte alltid jag håller med såklart. Samtidigt så får jag nog säga att jag är ganska stor kritiker av mig själv. Så att ofta om han har synpunkter då har han rätt, och då tycker jag likadant. Du kan inte vara kritisk mot dig själv i det här loppet. Stort grattis. Tack så mycket. Erik Adielsson, som Erik, vi måste ha din autograf igen. Erik.